Thomas, det är tredje träningsmatchen ikväll mot Linköping. Hur går tankarna? Nej, jättekul att det är träningsmatch. Man tränar ju varenda dag för att spela matcher och så det blir jättekul med träningsmatch. Jag mötte Linköping, mötte dem under förra säsongen. Är det någonting som ni tar med i beräkningen inför den här matchen? Vi kommer absolut inte göra det. Vi kommer bara fokusera på oss själva som vi har gjort de här två första matcher, träningsmatcher. Och vi kommer fokusera bara på vårt anfallsspel, principerna i anfallsspelet, principerna i försvarsspelet. Så att vi ser det, så vi ser att det som vi tränar och pratar om funkar också hela tiden. Har du någon kommentar om truppen ikväll? Ja, jag kan säga att vi har fyra U19-spelare som kommer att spela idag. Så det blir jättespännande att titta på dem. Roligt. Stort lycka till! Ja, tack så mycket!